guys, ngayon nasa Dovitz Hall po ako. Sasakay tayo ng bus. Number 2 or 8 or 35. Sa Soderburn po ako pupunta. Linje 35, mot Kvarnby, via Södertälje. Vilket datum för mig? Går man över? Ta det lugnt. Nästa, Tandvårdshögskolan.
Tititititipip. Tititititipip. Titit. Hi guys, tapos na kami dito sa hospital. Sakay kami dun sa kabilang kalsada. No, no, no. Linje 7 mot Öd via Centralen. Tack för att du lyssnat. Nästa, Tandvårdshögskolan. Nästa, Triangeln.
Åh, för helvete. Oj, oj! Åh. OMG.